Men göm den jäkla fackla för helskotta, vi vill inte ha sländer hit. Men gå in och klicka. Och välkomna till min kanal. Det är jag som är Emsle. Och idag kör vi ett litet läskigt spel. Så var beredda. Hämta er en ficklampa och en filt. För att vara beredd. Och hämta en kudde också för guds skull. Så ni kan gömma ansiktet när det blir läskigt. För nu ska vi spela Slenderman. Och jag är så rädd. Men oh my god. Oh my god, det ligger en död där. Slenderman står där. Vad ska vi göra? Jag vill inte in där. Spring! Oh hell, skotta! Oh hell, no! What? Vad är det här för spel? Oh hell, skotta! What? Vart? Vad är det? God. What a... Är det där Slenderman? Oh, se han bara krabb! Spring din jäkul, spring! Jag hör musiken, ni hör musik. Oh my god, oh my god, oh my god. Åh, oh, herregud, det är mord överallt. Alltså, jag skulle ha haft facecam på nu för... Watchy lauti kori kalli karri, vad jag är rädd. Här har vi en sån här, här har vi en sån här. Oh fuck, vad ska jag göra? Vad går det här spelet ut på egentligen? Jag är jätterädd. Vart är Slender, vart är... oh my god, vart är Slender? Jag vill inte ha dig, jag vill inte ha dig. Du är läskig, gå och dö, gå och dö. Alltså jag blir rädd av sån här musik för... Oh. Okej, se där, jag har levt längst. Vart är... Oh, fuck, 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 Slender is there. Där är Slender, jag hittade Slender. Jag vill inte ha dig. Ah, han kommer, han kommer, han kommer, han kommer. Nej! Men göm den jäkla fackla för helskotta, vi vill inte ha Slender hit. Fuck, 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 fuck. Okej, okej, det här är så läskigt. Vart är Slender? Vänta. Kan man gå in här? Ja. Vad är det här? Nej, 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 nej. Okej, okej. Alltså jag är riktigt rädd för det här. Vad ska man göra ens? Vad går det här spelet ut på? Ska man bara springa och gömma sig? Är det där Slender? Oh my god, det där är någon läskig gubbe. Men vart får man reda på koden? Han är där, han är där. Spring för ert glatta liv. Spring, spring. Okej, han är inte efter mig. Oh, fuck, fuck. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh, spring på er, spring, spring. För helskotta, spring. Nej, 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 nej. Ut då! Helskotta. Här. 1, 1, 2, 2, 1, 1. Åh herre min skapare, det här är läskigt, ja. Nu ska vi springa. Okej, okej. Nu ska vi se här. 1, 1, 2, 2, 1, 1. Helskotta vad rädd jag är. 1, 1, 2, 2, 1, 1. Men gå in och klicka. Åh nej, nej, ah, ah, spring, spring. Malin, men spring! Åh,
är det ju. Helvete! Spring då! Du kom in! Vad är det där för läskig gubbe? Öppna dig då! Varför ska det vara så himla mycket ljud? Så himla mycket läskigt? Det här är för mycket för mig att hantera. Han är ju här inne och dödar. Hur ska jag ens kunna ta mig ut ifrån startpunkten om han är här inne där jag ska springa ut? Hur ska jag kunna hinna ut därifrån om han mördar mig innan jag ens hinner börja spela? Nej, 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 nej! Spring då, gubbe! Jag har inga händer nu. Oh my god, där är han. Varför är den där gubben så läskig? Se, hon bara faller isär. Nej! Nej, alltså nu är jag för rädd. Mitt hjärta bankar, min puls är där uppe i himlen. Och jag får snart en hjärtattack, jag kan inte spela mer. Jag fattar mig inte på det här spelet, jag försökte klicka in koden som var där uppe. Men det går ju inte. Gå bort här, jag försöker göra ett outro. Men, om... Åh, herregud, jag är för rädd. Det är för mycket ljud. Om ni vill se mer skräckvideos där jag spelar såna här läskiga spel. Okej, det här kanske inte var superläskigt. Men om ni vill se mer såna här spel, kommentera då och glöm inte bort att prenumerera och gilla. Vi ses i nästa video. Du får ha en superbra dag. Hejdå! Jag vill inte ha dig. Jag vill inte ha dig. Du är läskig. Du är läskig. Gå och dö. Gå och dö.